Det är så här att det finns faktiskt en bibelberättelse i flera av våra evangelier som handlar om att några personer byggde en bår och bar sin kompis. Och den tänkte jag att jag skulle berätta för er nu. För det var så här att det var en man som bodde i staden Kapernaum. Han var lam. Och det betyder att han kunde inte springa, han kunde inte gå, han kunde inte sitta och han kunde inte stå. Han kunde bara ligga. Men han, den här damemannen, han hade någonting som är väldigt viktigt. Han hade vänner. 4 stycken faktiskt hade han. Och de här vännerna, de hade hört talas om Jesus och att han var i stan och att han kunde bota friska. Eller bota sjuka, så de blev friska. Jag kan bota de friska med. Så de byggde en bår som de kunde bära sin kompis på. Så de tog och la honom på båren och så bar de honom till huset där Jesus var. Och så kom de fram till det här huset och så öppnade de dörren. Men de såg att det var helt fullt med människor i det här huset där Jesus var. Det fanns ingen chans för dem att komma in. Så de fick gå runt huset och börja titta in genom fönstret. Men det fanns ingen plats där heller. De kunde inte komma in i huset där Jesus var. Så de fick tänka lite och så stod de utanför huset och tittade. För det var så här att de husen på den tiden i Israel, de såg inte ut så här som våra hus gör här i Sverige idag. Utan de hade ett helt platt tak. Och vid sidan av huset så fanns det ofta en trappa som ledde upp på taket. Så de tog sin kompis i båren och så bar de honom upp för trappen, upp på taket. Och när de var där uppe på taket så började de gräva och greja. Så gjorde de ett hål i taket. Och när de hade gjort det här hålet så tillräckligt stort så tittade de ner genom det. Och där nere, precis nedanför hålet, där stod Jesus. Och jag kan tänka mig att Jesus började undra lite och kanske vinkade han upp lite genom hålet i taket. De tog sin kompis på båren och så firade de ner honom så han hamnade precis framför Jesus. Och Jesus, han såg de här människornas tro. Och så sa han till den lame mannen, dina synder är förlåtna. Men då hände det något lite i ena sidan av rummet. Det var några skriftlärare där, ibland kanske de hade stora hattar på sig. De hade kanske ofta långa skägg också. De stod där och så tänkte de i sitt hjärta, men vad gör han? Det är ju bara Gud som kan förlåta synder. Men Jesus, han förstod vad de tänkte. Så han ställde en fråga. Men vad är det svåraste? Att säga att någon är förlåten? Eller att faktiskt säga till någon, ta din säng och gå. Som inte kunde gå innan. Så för att ni ska förstå, sa Jesus, att jag är människosonen som har makt att förlåta synder. Så säger jag till dig, och sa han till den här lame mannen, ta din bädd och gå. Och den lame mannen, han satte sig upp, han ställde sig upp, han började gå och han började springa. Och så tog han sin bädd under armen och gick. Och alla var helt häpna och förvånande. Det här hade de aldrig sett tidigare. Tack! Den lame mannen, han fick möta Jesus mitt bland allt det här folket. Det var så fullt så de inte kunde komma in. De fick göra ett hål i taket. Men han fick möta Jesus när han hissades ner av sina kompisar. Och det hände 2 saker. För det första, han fick förlåtelse. Och för det andra, han blev helad. Han blev frisk. Han blev berörd av Jesus både i hjärtat och i hela kroppen när han fick möta honom. Och jag tänker, de här vännerna, de hade säkert hört om Jesus. De kanske själva hade varit och lyssnat på honom eller fått sett när han har gjort några andra under. De tog med sin kompis dit för de hoppades att han skulle få bli frisk. Och jag kan tänka mig att den här lame mannen, han hoppades nog också på att han skulle få bli frisk när han hade träffat Jesus. Och vi kunde ju läsa i Bibeln att det blev precis så. Han kunde gå och han kunde springa efteråt. Men först så hände det någonting annat. Det första han får höra, det är att du är förlåten. Jesus vill börja där. Han vill ge honom hopp.
Han vill berätta att det finns en ny väg för dig. Det finns förlåtelse och du är förlåten. Och jag tänker, det är alltid det första Jesus vill säga till oss när han möter oss. Han vill alltid säga till dig, jag älskar dig, du är förlåten, du är Guds barn och du tillhör mig. Det är alltid det första. Och sen blev han ju också frisk. Men det första och det viktigaste som Jesus ville säga, det var att du är förlåten. Och alla människor, de blev förvånade. De häpnade, men de prisade Gud. Men det var ju några där, ni vet de här med hattarna och skägget, som var lite skeptiska. De skriftlärda. De tänkte i sina hjärtan, står det i Bibeln, de tänkte att när Jesus började säga att han kan förlåta synder, att nej, så där kan bara Gud säga. Han hittar på, han ljuger, han hädar. Det där går inte. Men Jesus, han förstår att de tänker det. Så han ställer en sån här klurig Jesusfråga till dem. Och säger, ja, men vad är egentligen svårast? Är det att säga att du är förlåten? Eller att göra så att en lamman kan gå igen? Och alla de som var samlade i huset, jag tror att de tänkte att ja, det svåraste måste ju ändå vara att göra så att en lamman kan gå igen. Det går ju liksom inte att fejka. Så för att alla skulle förstå att Jesus faktiskt har makt att förlåta synder, så gjorde han det som alla tyckte var det svåraste. Han gjorde att en lamman kunde börja gå igen. Han säger till dem, jag är människosonen, alltså jag är Guds son. Jag är räddaren, messias som ni har väntat på. Det är vem jag är. Och jag tror att när alla såg det här undret så började de förstå att ja, men Jesus är den han säger att han är. Han är Guds son, en himmelsk kung. Han har fått all makt. De började förstå. Nu börjar vi nog lära känna Jesus och förstå mer vem han är. Så vi får lära oss vad Jesus vill göra när han möter oss, vad han säger till oss. Och vi får också lära oss i texten någonting om vem Jesus är. Men vi kan också lära oss någonting mer från den här texten. Från de här fyra vännerna, tänker jag. De hade ju hört talas om Jesus och de tänkte att det bästa de kan göra för sin kompis som inte kunde gå, det var att ta honom, att bära honom hela vägen till Jesus. Och de bar honom och de var tvungna att komma på en lite klurig lösning när de inte kom in, men det var viktigt för dem att de måste hela vägen fram till Jesus. De hade en tydlig riktning, det var bara Jesus som gällde. Och jag tror att vi kan lära oss något så viktigt av de här fyra vännerna. För jag tror vi kan också få vara med och bära människor och bära varandra. Vi ska fram till Jesus. Och vad kan det då innebära att bära någon? För oss kanske det oftast är ett bildspråk. Det är inte så ofta vi hissar ner våra kompisar genom taket, även om det hade varit väldigt kul. Så kanske, om vi lär oss något av de här vännerna, så kan det handla om att få hjälpa någon som, att göra någonting som de inte klarar själva. Det var ju väldigt svårt att bära sin egen båre när man inte kunde röra kroppen till exempel. Men det kanske också kan få handla om att berätta om vem Jesus är. Hur man pratar med Jesus, hur man ber, hur man kan möta Jesus. Att dela det med andra. Precis som de här vännerna gjorde. De tog honom till Jesus. De såg hans behov och de visste att hos Jesus så kan han få det han behöver. Både i hjärtat och kroppen. Så jag tror att bära varandra kan handla om att göra någonting praktiskt, att hjälpa någon. Visa på Jesus kärlek och omsorg, älska människor som Jesus älskade och älska människor hela vägen fram till Jesus. Men jag tror också att det kan handla om att få be för varandra och be tillsammans. Att det också är ett sätt som vi får bära varandra. Ja, ska jag justera något? Ja. Det kan också handla om att be tillsammans. För ibland så säger vi att vi bär en människa i bön. Och det betyder ju att vi vill be för den personen. Och vi vill be att Jesus ska få göra någonting i den personens hjärta eller i den personens kropp kanske. Vi ber att Jesus ska få göra sitt verk i en människa. Då brukar vi säga att vi bär någon i bön. Och oavsett om vi hjälper någon praktiskt eller om vi ber för någon, så är det viktigaste att riktningen alltid är mot Jesus. Precis som de här fyra vännerna i bibelberättelsen gjorde.
Och vi kan bära varandra ivrigt, precis som de gjorde. De gav inte upp, de gjorde klättra upp på taket, de gjorde hål. De såg verkligen till att deras kompis kom till Jesus. För det är bara Jesus som kan förvandla. Det är bara han som kan upprätta, förlåta, inge hopp och ge frihet. Och när vi bär varandra så bär vi alltid varandra närmare Jesus. Och när vi gör just det, när vi får vara med och bära människor och bära varandra, det vi gör är att vi får skapa utrymme för att Jesus får göra någonting i våra liv. Vi ger utrymme för Jesus att utbreda sitt rike bland oss när vi bär varandra till honom. För det är bara han som kan göra det han gör, för att han är den han är. Och jag tänker, om vi har ett uppdrag att vi ska bära varandra, då betyder det ju också att vi kan få bli burna av varandra. Och du kan få stöd att få bli buren till Jesus hos någon annan. Någon annan som kan bära dig till Jesus, för han vill alltid säga att han älskar dig. Han vill möta dig i ögonhöjd och han vill öppna sin famn för dig. Ibland så är du med och bär någon, ibland så får du bli buren. Och jag tänker att det är en vacker och hoppfylld bild av vad en församling är. Att vi får bära och bli burna av varandra till Jesus. Och jag tänkte bara berätta om ett kort exempel. När jag har känt att jag har blivit buren av någon. För jag brukar oftast tycka att det är ganska bra. Jag klarar saker själv, jag löser nog det. Ibland kanske jag får erkänna att jag är lite dålig på att be om hjälp, även om jag vet att det inte är farligt eller dåligt. Men förra sommaren så hände en olycka. Jag skulle upp och klättra och sätta upp ljusslingor i ett stort cirkustält på torpkonferensen utanför Örebro. Och jag ramlade och skadade mig så att jag bröt min handled och fick ett stort gips. Och här ser ni en bild på mitt gips ända upp hit. Och det gjorde att jag inte kunde köra bil. Och det här var lite av ett problem för mig, för vi skulle ju ha läger här på Kungsporten precis veckan efter. Dagläger på Kungsporten och ett läger på Granarp, och jag skulle handla mat, jag skulle hämta grejer, jag skulle köra runt på massa saker. Och jag kände, åh, hur ska jag lösa det här? Men jag började titta alla busstabeller och fundera på hur jag ska lösa det här. Men jag hann inte så långt i de här planerna, för det fanns faktiskt en vän som var redo att bära mig. Eva. Se att du sitter där. När jag inte kunde göra det här själv så sa Eva, nej men jag kör dig. Och hon skjutsade mig och körde mig kors och tvärs över hela Huskvarna i Jönköping. Vi handlade mat tillsammans till alla läger. Hon såg till att jag kunde åka hit på morgonen och blev hemskjutsad på eftermiddagen. Och jag vet att Eva älskar Jesus och vill att Jesu kärlek och omsorg ska bli känd. Och för mig blev det ett sånt, ja, men som en blinkning från Jesus, att han sa, men Rebecka, jag har omsorg om dig för det som Eva gjorde. Det var som att Jesus sa, men kom ihåg Rebecka, du behöver inte klara allting själv. Du kan också få bli buren och vi får bära varandra. Och jag är så tacksam till dig Eva att du bar mig under den där lägerveckan. Jag hade inte klarat det annars på ett sånt sätt. Och jag är så tacksam till Jesus för att du var beredd att bära mig. Vi får bära och bli burna av varandra. För det är tänkt så att vi behöver varandra. I dagens bibeltext har vi fått möta en man som blev förvandlad efter ett möte med Jesus. Och vi mötte fyra vänner som bar honom till Jesus. Och när Bibeln talar om församling och att vi behöver varandra, att vi är delar av samma kropp, att det är tillsammans som vi förstår bredden, längden, höjden och djupet av Kristi kärlek, då tänker jag att de här fyra vännerna och den lame mannen kan få vara förebilder för oss. Att ibland så är vi en av de där vännerna som är med och bär båren och hissar ner den genom taket. Och ibland så är vi den där lame mannen som får bli buren till Jesus. Och det är precis så som det ska vara, tänker jag. Och du kanske sitter här och funderar och har någon som du skulle vilja bära till Jesus. Eller så sitter du här och känner, ja, men jag har ett behov, jag skulle få bli buren, eller behöva bli buren av någon. Då vill jag uppmana dig till att dela det med någon. Vi är en församling och vi vill bära varandra till Jesus.
Så oavsett om du vill bära någon, om det finns någon på ditt hjärta eller om du behöver bli buren, så kom ihåg att det första som Jesus vill säga till dig är att du är förlåten, du är älskad. Han är den han säger att han är Guds son. Och tillsammans så får vi bära varandra och låta oss bli burna i riktning mot Jesus. Det kan vara praktiskt, det kan vara i bön, men riktningen är alltid mot Jesus. Och församlingen, det är en hoppfull gemenskap och vi behöver varandra. Vi behöver gå tillsammans, för tillsammans är vårt uppdrag att med riktning mot Jesus och ha vår blick fäst på honom. Dit får vi bära varandra.